boken? Va? Jag vet inte om jag hörs. Nej, du hörs. Nere. Ja, kära Lisa och David. Då blev ni gifta till slut. Och jag vet att Lisa under hela sin uppväxttid drömde om bröllop. Hon lekte med sina dockor. Det var Ken och Barbie som gifte sig hela tiden, ständigt. Och dockorna och nallarna fick vara med och jag fick göra brudmaten. Kommer du ihåg det? Jag minns en annan variant, men... Ja, om vi ska börja från början så föddes Lisa 26 maj 1981. Och Rebecca fick följa med för vi hann inte lämna av henne. Lisa hade så bråttom ut. Och så mormor och morfar fick komma till Löwenströmska sjukhuset och hämta Rebecca. Och precis när de kom så föddes Lisa. Så Ervin tog, jag tror det var Ervin, eller rusade iväg med Lisa. Nej, Rebecca var in, klippte navelsträngen. Ser man. Och så sprang Ervin med Lisa till mormor och morfar, så hon fick hälsa på mormor och morfar. En timme. Fem minuter gammal. Du kommer inte ihåg det, men de tyckte det var roligt. Ja, vi bodde i Akalla och Lisa fick nytt om sitt dagis. Ja. Hör ni där nere? Hon trivdes väldigt på dagis. Och varje fredag så åkte vi till farmor och farfar. Och där var ju, som Eva berättade, alla nio barn träffades där. Nio flickor som lekte med högklackat och falar och klädde ut sig och teater. Och, ja, det var väldigt mycket roligt. Och varje söndag så åkte till morfar och morfar. Nästan varje söndag faktiskt. Ja, och Lisa tyckte mycket om att dansa. Hon ville absolut börja på ballett och dansa på tåspetsarna. Ja, och jag hittade ingen ballett, men jag tänkte att kanske barndans kan vara bra. Så vi började på det och Lisa var ju väldigt bestämd. Hon ville absolut inte vara ballett. Men jag övertalade henne att försöka i alla fall med barndans. Och vi gick där en hel termin och jag satt ute och väntade och så till slut så var det uppvisning. Och det visade sig att Lisa gick och satte sitt hörn medan de andra hoppsade där runt. Och så på slutet så fick hon guldkrona och en mantel och var prinsessa och delade ut någonting. Och då hade Lisa suttit med en hel termin bara för denna guldkrona och prinsessmanteln. Fast för inte ville du dansa runt så där töntigt och hoppsa och så. Det skulle ju vara riktigt ballett. Du var väldigt bestämd med vad du ville. Och det var inte att dansa och hoppa Pippi Långstrump, utan det skulle vara riktig ballett. Och då hittade vi faktiskt en riktig ballettsöm till Lisa. Där också Nomi och Adina var det som dansade. Ja. Och du, Sanna. Ja, Lisa var väldigt mycket för det här med hur det såg ut och att det skulle vara vackert. Så det gick inte att läsa vanliga böcker, Pippi och sådana saker, utan det skulle vara Prinshatten i jorden. Kommer du ihåg det? Varje kväll fick jag läsa Prinshatten i jorden för det var vackra bilder. Texten var inte så viktig, utan det var att det var vackert. Lisa var själv mycket för att måla och rita och allt. Det var estetiska som var det viktiga. Ja, vi var tvungna att flytta för att vi bodde norrut och jobbade söderut. Så vi kände att vi måste flytta. Och då var Lisa tvungen att byta dagis, men vi tänkte att vi måste ändå bo närmare där vi jobbade.
flytta in hos oss. Alltså, någon av tanterna runt vårt hus dör nog snart, för de är så gamla. Och mycket riktigt. Kort tid efter så dog en av tanterna. Jag vet inte om Ernst hade någon finger med i spelet. Jo, ja. Så vi bestämde oss flytta in där i en skedegård, granne med Ernst. Och det var inte långt till Eva heller. Ja, men Lisa var ju inte så förtjust att byta dagis. Utan hon visste vad hon tyckte om det nya dagiset. Hon satt i sitt hörn och sa: jävla skitdagis! Kommer du ihåg det? Nej, gör det där. Ja, det är jobbigt att byta miljö. Så att, men till slut så fann hon sig det nya dagiset. Och där fanns också Tammy och Sara. Så till slut trivdes vi där också. Och jag och Lisa började skolan. Och så tänkte vi kanske du skulle få gå på en målarkurs, för du var ju så duktig att måla. Och vi körde dig till en målarkurs. Och när jag kom och hämtade dig där så sa du så här: nej, det var inget roligt. De sa vad jag skulle måla och hur. Det tyckte du inte alls om. Nej. Lisa var väldigt bestämd med vad hon tyckte om och hur det skulle vara. Ja, och så började Lisa som sagt i skolan. Och hon var jätteduktig i skolan. Och det enda problemet var att hon var nästan för ambitiös. Det fick inte vara något fel. Utan då var det fel på läraren som hade rättat fel. Så då klagade hon. Ja. Så gick det en tid och så gick Lisa i gymnasiet. Och så började på fältbiologerna. Åkte på någon kurs där och trivdes jättebra. Det var lite övningar och lekar som hon tyckte var kul. Förutom djur och natur som också var intressant förstås. Det var där Lisas intresse för djur och natur kom. Men även dessa lekar och övningar som gjordes där på fältbiologernas olika fester. Eller ja, det var ju sån här, vad heter det, läger, ja. Och det använde sig Lisa när hon skapade sitt företag Livskraft med massor med lekar och övningar. Jag tror hon fick inspiration av det, va? Ja, och så flyttade Lisa till Uppsala för att hon fick jobb där. Hon blev färdig lantmätare och så flyttade hon till Uppsala. Och rätt vad det var så fanns David där. Och ja, han hade samma intresse som Lisa. Tyckte om strategispel och logiska spel. Och spelar ofta vid köksbordet sådana spel. Och även det här med natur och djur och sånt. Och sen slutade David i skolan och fick inte bo kvar i sin studentbostad längre. Och då tyckte han att det var väl lika bra att han flyttade hem till Lisa. Eller hur? Det var lika bra att jag flyttade hem till henne eftersom de ändå träffade så mycket. Ja, det lättade sig. Ja, så det var lika bra. Och sen så blev Lisa gravid och då tänkte hon, det var väl lika bra att vi gifter oss. Och sen så, ja, då kan det vara lika bra att vi skålar. Skålar, vi är lika bra. Ja, gravid.